9 on duty Carl Gösta Fylking, 10 Las Jimmy Sven Berggren, 11 Sentinel Anders Wallin, 12 Delgadillo Fredrik Widman. 50 meter till start. Starten har gått i svenskt travderby 1989. Det är en våldsam start av nummer 1 Peace on Earth och nummer 2 Atas Fighter L som tredje, nummer 4 Traffic Jam. Men det är nummer 2 Atas Fighter L till ledning. Har nummer 1 Peace on Earth i rygg. Så galopperar nummer 1 Peace on Earth. Det är nummer 2 Atas Fighter L i ledning, följd av nummer 4 Traffic Jam. Som tredje nummer 3 On Guard. Som fjärde utvändigt nummer 5 Lollis Pay. Galopp nummer 10 Last Jimmy. Det är nummer 2 Atas Fighter L i ledning. 500 meter öppnas efter 1:12,3. Så dämpas tempot med nummer 2 Atas Fighter L i ledning. Får nummer 3 On Guard snett utvändigt i rygg på ledan. Följer nummer 4 Traffic Jam. Andra par utvändigt nummer 5 Lollis Pay. Det är nummer 2 Atas Fighter L. Följd av nummer 3 On Guard i rygg på ledaren. Återfinns nummer 4 Traffic Jam. Tredje par invändigt nummer 8 Optimus. Snett utvändigt nummer 5 Lollis Pay. Bakom dessa nummer 6 Freinala. Därefter nummer 11 Sentinel. Följd av nummer 12 Delgadillo. Bakom dessa följer nummer 7 Kamsin Brewline och nummer 1 Peace on Earth. Och lucka till nummer 9 On Duty. Varvet körs på 1:16,0 med nummer 2 Atas Fighter L i ledning. Följd av nummer 3 On Guard i rygg på ledaren hela tiden, nummer 4 Traffic Jam. Andra par utvändigt nummer 5 Lollis Pay. Tredje par invändigt nummer 8 Optimus. Bakom dessa nummer 6 Freinalan som sjätte. Som sjunde invändigt nummer 7 Kamsin Brewline. Som åttonde utvändigt nummer 11 Sentinel. Men det är nummer 2 Atas Fighter L i ledning närmast, följd av nummer 3 On Guard. I rygg på ledaren nummer 4 Traffic Jam, som snett utvändigt har nummer 5 Lollis Pay. Tredje par invändigt nummer 8 Optimus med nummer 6 Freinalan utvändigt, och det är varvet kvar. Varvet kvar med nummer 2 Atas Fighter L i ledning, nummer 3 On Guard snett utvändigt. I rygg på ledaren alltjämt nummer 4 Traffic Jam, som snett utvändigt har nummer 5 Lollis Pay. I tredje par nummer 8 Optimus och nummer 6 Freinalan. Fjärde par invändigt nummer 7 Kamsin Brewline med nummer 11 Sentinel utvändigt. Därefter nummer 12 Delgadillo, följd av nummer 1 Peace on Earth och lucka till nummer 9 On Duty. Angrepp i tredje från nummer 11 Sentinel. Till angrepp ut i spåren även nummer 12 Delgadillo. Snabbt framtar sig nummer 6 Freinalan. Det är nummer 2 Atas Fighter L med nummer 6 Freinalan utvändigt. Som tredje följer nummer 4 Traffic Jam. Som fjärde nummer 11 Sentinel, som femte nummer 12 Delgadillo, som sjätte nummer 3 On Guard. Men när vi svänger in mot upploppet i svensk travderby 1989 är det nummer 2 Atas Fighter L och nummer 6 Freinalan som kämpar upploppet ner. Nummer 2 Atas Fighter L invändigt, utvändigt är det nummer 6 Freinalan. Sida vid sida kämpar de upploppet ner. Nummer 2 Atas Fighter L, men det är nummer 6 Freinalan, och det kommer att bli mycket hårt på linjen.